Trotz. The Demon Master, dude. Nej, det är kul. Det här kommer inte att extra något som helst förra. Oskar, kan du ställa dig där igen? Jag hörde inte riktigt vad du sa, du bara laggade. Fucking hell. Time out. It's time for the time out. Oh my god. Just det, Oskar, har du sett det nya? Nu står det såhär, begär omröstning, begär taktisk time out. Nice. Är det taktisk time out? It's awesome. Ja, du vill ha en... Molotov. Vad är det fel? Fan, ska jag klicka mig för va? Jag ville klicka den på. Fan, jag är flygplansljud. Nej, alltså, det är fucking autist av dem. Vad så? Ha det snälla. Oh. Det är ju Plays to do it. Plias. Yeah. Inte längre. Bra. Jag är typ Kea bakom dig. Akta, han är upp ovanför rännan. En är mid, en är mid. Mid. Det var han. Han kanske gick till rännan fortfarande. Nej, men han gick inte ner, det var han. De har AWP och B. Det är fortfarande AWP och B. Spar. I don't know. Wow. Han är bajsrenna. Second mid. Han har upp bakom dig, Lilis. Yeah. Sista AWP. Yeah. Fast han är yeah. Med. Alexa, kom igen!